efter förr. Är han väck nu? Ja, det var krysset värst. Jag tror man är förälskad sig i bulben min. Det ser ut som en fisk. Ja, det är att lura mig. Och ner och gnika sig på bulben, Tanki. Där är han. Jag tror att grejerna håller precis så länge. Det är ett halvfatteri.